Idag när min mamma var ute och gjorde något med sina plantor så ropade hon på mig för hon hade hittat en mysterisk insekt. Och det är den här. Först trodde vi att det var en ekoxe, men till slut så frågade jag Siri och det var en dikare. Den är rätt så stor och fin. Den låter också lite som ett bi, men fast högre. Och den lever i vattnet, tror jag. Jag tror det kanske kan vara allt för denna videon. Ses en annan gång på denna kanal. Hej då!